Dawn till Dawn. Det är tonåringar, det är skräck och det är survival horror. Tycker ni om skräckfilmer? Jo, men jag är jätterädd för skräckfilmer. Ja, men det är ju därför man tycker om dem. Ja. Jag tycker mer om Peter Stormare. Än skräckfilmer? Mm. Där är ju Peter Stormare. Ja. Mm. Man talar om trollen. Jag var helt ovän. Han nickar och sitter på. Ja. Men jag tycker om det här just när man pausar, så den karaktären man håller på med här, man spelar ju så många olika. Mm. Men det är jätteskit, det ska stormar hela tiden. Du spottar på mig just. Det är stormar. Jag skulle säga att jag tycker om när man får se den så här i närbild, för när jag får se deras ögon så väljer jag liksom på basen av det att vem jag tycker om, för vissa har så här ledsna och snälla ögon och vissa ser bara helt fittiga ut. Så kan man välja så där att sen när det kommer till att ska den dö eller ska den inte liksom så. Ja. Men det är ju jättefina alltså, modeller, alltså att ögonen ser ju väldigt äkta ut. Ja, jag tycker att det är jättesnyggt. Mm. Och så får man alltid en sån här tillbakablick att man ska komma ihåg vad det har hänt. Det är lite sådär tv-serie. Ja, men det är ju som att se på film. Mm. Men det är många spel som man börjar ha sådär. Metal Gear Solid har ju också lite så att alla missions är ungefär som ett avsnitt. Ja, och det här är så dumt liksom. De åker till en stuga. Två av deras kompisar försvann. Efter ett år åker de alla dit igen. För att minnas de här som försvann och ingen fick någonsin veta vad det hände åt dem. Jag skulle inte fara dit på nytt. Nej, men det är väl lite det som är grejen med så här tonårsskräckfilmer också. Ja. Se nu. Oho. Och nu vet vi att om man gör så där i en skräckfilm så går det så där. Just när de skulle börja ha roligt. Mm. Ja, just. De sa där i början att de skulle party like pornstars. Party like pornstars. Det är jättejuntigt. Jag ska börja säga det, ja. Och nu är han där ute i kylan utan långa. Han tog en rifle. Alltså, hade inte han jacka med sig? Nej, för de börjar ju klä av sig där när de ska men ha lite rajtan tajtan. Men han hade ju jackastugan. Ja, men inte hinner han ju, herregud. Nu får du välja då, ja. Jag riskerar. För jag skulle välja att få tillbaka efter jackan, ja. Här får vi. Och så, hur ska det här gå nu? Oj. Så måste man hinna då trycka. Oj, jag tryckte fel. Oj. Det kan vara att jag faller i. Nej! Uff! Jag tror inte att det här har hänt tidigare. Och nu ska han verkligen behöva jag. Ja. Han har nog haft dåliga föräldrar. Hans. Helvete, just när jag ska vara en hjälte här. Och han har haft jackhat eller till föräldrar. Mm. Ta bort det! Våra barn ska inte ha nu får jag åt andra hållet istället då. Jessica, jag kommer. Jag följer plurren, men jag kommer snart. Och nu ser vi här igen att oj, det här ser lite. Nej, nu ska jag det är bäst att jag hoppar ner hit. Jag skjuter bort det här. Vad är hon här? Vart är hon? Där är hon! Skjut hon! Skjut hon! Men det är ju hans flickvän. Skjut hon! Han tittar just så han inte ser vad det är som ja. Är. Det ska ju vara hemligt. Ja. Go home. Go home. Go after jacket! Aj. Nej, ja, där. Oj, om man ska ha den jacko där. Mm. Ska han bara kunna svinga runt jackon runt den trägrejen? Ja, men han hann inte med sånt, för han måste ju rädda. Vi måste släppa det här nu, Benna, att han inte har. Det är bråttom, förstår du. Måste vi, att vi inte slår huvud. Ska vi hoppa? Jag får alltid, alltså när det är sån här quick time event, så jag får alltid en sån obeskrivlig lust att göra fel på varje. Ja, men det bara blir att så där att man gör fel. Så man säger, varför tryckte jag på det där? Jag tänkte trycka på en helt annan. Vänta. Jag kommer till skit, se. Upps. Jag tryckte på. Tydligen räcker det inte om jag lite liksom snuddar i båda. Vad är det? Jag ska nog riskera för att jag är cool. Oh shit. Alltså han är ganska dålig så här. Han försöker. Se hur snö han har. Jag är så han fryser nu. Varför tog jag inte jackan? Men vi skulle släppa jackan. Och det här är så dumt. Han gjorde allt det där själv, men jag måste plocka upp den här. Okej, okay. Men det var lite dumt faktiskt. Ja, det är mycket sånt. Och så fick han bråttom. Var de svär mycket? Nå, skulle inte du? Nej, kanske. Sissi, där släpper han. Där får hon in, ja. Hon var just för sen. Nej. We're gonna party like pornstars. En jävligt dålig fest var det här. Och nu får jag röra mig själv. Och då vet man att det är inte liksom på det viset något farligt. Det är liksom uppdelat med sekvenser där man helt får styra själv och sen också där man bara trycker på knappar. Ja. Jag tycker att det byggs upp en jättebra stämning där när det är bråttom och man ska snabbt välja. Men sen när det slutar så då är han sådär att bara mm. Går nu här. Ja, men man kan inte ens välja att springa.
Man hör hon skrika om man bara kommer här. Jessica, hallå. Lalala. Ska vi se, här kommer jag. Kanske det finns någon jacka här någonstans. Det är. No! Fuck, nu kom det Sonja där kom fjärilar. Ja. Det betyder att det var en butterfly-effekt att mina val har gjort att hon är dött. Huh. Jaha. Nej, fan lever hon. En stund i alla fall. Tryck på R2 för att hjälpa. Ska han tafsa på det här? Shit. Hon, tills hon nu dog. Ja. Oj, om man ska ha en jacka nu så ska han... Nej, där kan du skjuta någon. Bullseye. Vad var det du sköt? Inte vet jag vad det är, men jag skjuter. Som en äkta österbottnisk jägare. Du måste ju räkna med att det liksom säkert är den som drog henne iväg. Ja. Såklart att man skjuter. Ja, jag skulle ha skjutit också. Inte jag! Nej. Pah. Så ska vi välja igen. Mm. Fick. Det är ett särskilt quick. Men hur ska man veta nu där då, liksom vilken som är bättre? Att är det men bara man vet ju. Man det är ju det att, och det är därför man kanske vill spela det här flera gånger, för att man måste ju testa sig fram. Men så visade det sig då att om jag skulle ha bara varit safe istället för quick där i början, så skulle 8 personer leva idag. Ja, men det är ju det. Okej. Okay. Så det är verkligheten då? Kan man klara spelet då utan att ha någon som har dött? Ja, och man kan klara det så också att alla dör. Hur ska man kunna välja? Båda ja, men det... är bra. Skjut! Nej, men... Typiskt. Aj, kan ha ju kulorna i jackan. Si? Så där ska jag börja med min sambo. Mm. Alltid när hon är så där skicka smöre. Så en tändare. Men det var inte så enkelt, utan nu måste jag... Okej, men det där är jätteroligt. Mm. Det där är liksom gimmicks som funkar på mig. Ja. Jag tycker det där är jätteroligt. No, alltså det blir ju roligt med det att när det inte liksom... Det är ju så mycket som man bara trycker på en knapp och så där eller väljer. Så mm. På ett vis helt uppfriskande, men ibland ser det jättedumt ut sen när man inte fattar riktigt. Var är jackan? Var är jackan? Ser du? Mm. Jesus. Jesus. Förstås, när vi är uppe i bergen vid någon underlig stuga, mm, så finns det ett sånt här gammalt asylum där. Förstås. Hoppar det till en annan karaktär? Ja. Okej. Okay. Det hoppar liksom inom samma chapter, så hoppar det mellan flera nu. Ja, ja. Och det som har hänt här var att han och Ashley då, en av de här flickorna, de blev anfallna då av den här skumma typen. Mm. Och hon blev då bortsläpad och nu ska han då söka henne. Så nu är vi i den här stugan. Där man börjar hittar vi en sån här... Vad är det där då? Se, vad är det? Det står Ash. Not good. Jag tror att det där kanske tillhör Ash. Mm. Det kan vara. Det som man också ska göra här är att man ska hitta clues. Man ska försöka liksom peta på allt man hittar. För det bygger på det där... På var, en det, sån här var det där en kråka med diarré just? Alltså på riktigt, jag var jätterädd när jag spelade det här hemma. Nu är det samma sak igen. Här sitter jag mellan er och då blir allt så. Det var en kråka som bara pfft på väggen. Ja, hemorrojder hade ja, det där. Jag skulle nog få till veterinären med den här kråkan, ja. Det som jag tycker om, just när den här kameravinkeln, när den ändras så här, så man får en ganska sån spukig känsla. Att man vet inte riktigt, varför är det så här? Är det någon som ser på mig? Mm. När det plötsligt liksom flyttas så där att det är långt ifrån. Ja, men... Samma grej som i Resident Evil. Att ja. Det, är som lite. Mm. Det här är jättesnyggt och det är jättespukigt, men samtidigt så är det så... Det är sån klisché liksom att en massa ungdomar som far upp och festar till någon stuga och så är de så dumma att de alltid går på egen hand det är väl någonstans. Lite och så när de vet att det finns någon galen mördare eller någon här som kommer och river dem en efter en så går de och ropar de hello, hello. Det känns ju som att man åtminstone vet vad alla heter i det här spelet. Jo, jo det gör man. För det går omkring och skriker liksom varandras namn. Men det här, jag ser ju att där är något dit vill jag. Varför kan jag inte springa? Mm. Det där kan ju vara störande. Ja. Det är. Men att annars tycker jag att det är helt... Det sitter liksom, ju diarrékråkar. Det här styrningen. Mm. Där upp. Det är flera tre diarrékråkar. Men nu hör ni tror jag att okay, det kommer att vara grejer. Okej, nu är det liksom i så här... Hallå! Jaha, det föll mig i mitt huvud. God damn it! Vad hänger där uppe? En katt. Anin. Och en anka. Nej! Ja. Åh. Oh. Man möter på en hel del djur i det här nu. Jag har valt hela tiden att jag inte gör något illa till dem. Uh-oh. Mm. Oj, ser du? Ja, det var ju klassiskt. Typisk slöjd i lågstadiet. Nu är det en psycho som talar med oss.
Mm-hmm. Måste välja vem som lever och vem som dör? Skiva där att välja mellan sin crush och sin bestis. Va? No, det finns ju den klassiska bros before hoes. No, vi kör på Josh. Vet han kär i Ashley? Ja. Bros before hoes, Benny. Och hon har shorts på mitt i vintern på en kanske, stuga. Hon förtjänar att dö. Det är värre än att inte ha jag. Så nu ska vi så här, hur ska jag dra sig där? Take that, bitch. Inte här direkt sov. That's a mistake! Du tog fel! Bros before hoes. Rött i kula rygg. Men jag valde att hon skulle dö, men det gick sådär ändå. Hej! Jag hade inte riktigt förväntat mig så här mycket går i det här spelet. Nej, jag tyckte det var lite skojigt. Du sa att du har spelat igenom det här spelet. Mm. Är det liksom efter att man har spelat igenom det så får man ju så här lust att man vill liksom köra igenom ett varv till? Alltså jag vill göra det för att just alla sådana här ledtrådar som man hittar som liksom egentligen berättar om en sån här backstory. Mm. Så jag har missat så mycket av dem att där finns ännu sådana liksom vad ska man säga, pusselbitar som saknas. Att jag fattar inte helt att vad allt där har hänt. Yes! Det här har vi väntat på länge. Peter Stormare. Och det där. Han frågar mig vad jag är rädd för. Varför? Och så svarar jag clowner när det var liksom kråkskrämmor eller clowner. Så svarar jag clowner. Så kom det någonting annat och clowner svarar igen clowner. För jag är jätterädd för clowner. Ja. Och så dyker de upp i spelet. Vad är det? Kackelackor, en burk? Ja, det är också sånt som jag har svarat på. Okej. Okay. It's going fine. Mm. Och han blir också liksom galnare för varje chapter, att man börjar fundera att vad är det här egentligen och vem är det som han pratar med, det vet man ju inte här ännu. Ja, man ser bara en mössa, ja. Oj. Han har fina tänder och nästan. Mm. Men det blir ganska liksom obehagligt så här om man spelar shit i det. Det blir inte alls. Det roliga är att vi spelar ett skräckspel och den som är mest obehaglig här är Benny. Jo. Hans fascination av Peter Stormare. Ja, gå bakåt. Men har ni sitt varg när han är en lapp i Norrland som har renar och så kommer en varg och försöker döda dem? En jättebra film. Ja. Varg. Man tycker ju att det ser ut som att man har haft roligt när han har filmat det. Mm. Eller som, jag antar ju att det full motion capture av Peter Stormare. Mm. Så det är alldeles för likt för att det inte ska. Men så det bästa med det här spelet är Peter Stormare? Nej, ja. Det är inte alls. Och det sämsta är kanske att Peter Stormare inte är med hela tiden? Jo, så okay. Tycker jag. Så det är ett ganska bra spel det här. Jag måste egentligen säga att jag tycker att Peter Stormare att han är hemskt overrated. Det där hände i Bennys huvud just nu. Ja, men så ett ganska okej spel då. Det är ganska bra faktiskt, fast jag vanligtvis inte tycker om sådana här tryckfanspel. Mm. Men det som jag tycker att är extra roligt i det här är att man kan aktivera sin kamera, sin PlayStation, och låta den automatiskt filma när det kommer jumpscares. Det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Oj, där får jag killa din igen.